Hej, mitt namn är Billy Lau. Det är jag som är regissör till den här filmen, Vad är Gud? Det är min första dokumentärfilm, min debutfilm. Meningen med den här filmen är att väcka uppmärksamhet om att det finns någon större makt. Och vad är Gud för mig? Gud är någon jag vänder mig till när jag har svårt och någon jag tackar när jag har det bra. Det första jag måste svara på den frågan det är att säga att Gud är alltid större och alltid mer än vad vi kan säga och förklara och beskriva. Gud är alltid mer än det vi kan förstå och uppleva. Det betyder att våra förklaringar av vad Gud är begränsningar. Men Gud tycks vara skapande, utgivande, att det flödar liv ur Gud. Liv eller kärlek kanske man också kan säga. Och därför finns vi till. Gud vill liv.